10 000 ton antibiotika konsumeras varje år, men återlämnar sig. Resistenta bakterier främjas då och vår goda sjukvård hotas. Löses ej problemet kommer bakterieorsakad död öka till 40% och efter 2050 beräknas 10 miljoner människor dö årligen. För att bromsa och stanna upp bildandet av resistenta bakterier har vi på Medicut tagit fram en ny metod för att bekämpa detta problem. Den antibiotika som passerar reningsverken orsakar resistans hos de bakteriepopulationer ute i haven. I den biologiska sektorn på reningsverken placerar vi därför modifierade mikroorganismer som innehåller GST-enzymer. GST-enzymerna i organismen tar till sig antibiotika och bryter ner det. Dessa enzymer angriper ämnen som inte organismen känner igen. Det bildas alltid ofarliga restdelar av GST då deras uppgift är att skydda celler. Enzymerna skapas i gästorganismer som i sin tur sitter i biofilmer, där de kan få molekyler och bra rörlighet.